Hej Sanna. Hej. Hej. Nu står vi här i ditt garage. Mm. Långt ute i norrländska skogarna. Ja. Vad är det vi tittar på här då? Det här är min BMW 28 från 88. Ja. Som jag har pillat på med 4 år. Ja. Jag misstänker att den såg inte ut så här när du köpte den. Nej, den var ju inte jättedålig trick, men lacken var väl inte kung och inredningen var beige. Och, ja. Så men var det den här färgen? Nej. Nej. Utan jag lackar om den till den här. Ja. Men är den här en BMW-färg eller är det något eget? Självklart. Ja, då så. Men det är inte E28 original utan det är E34. Ja. Och som sagt, jag ser ju då, regnumret är väl därifrån smeknamnet kommer också då. Mm. Nuffen. Ja. Mm. Så 4 år har du haft den? Ja. Ja. Men då har du, vad liksom varit det mest utmanande att göra? Det är nog inredningen. Ja. Alltså allting är ju bytt. Men är det omklätt eller är det bytt från andra modeller? Eller? Det är bytt. Ja. Så det sitter i E34 sportskinnstolar på baksäte som passar bolt-on. Sen är alla dörrsidor omgjorda en gång. Nu blir de omgjorda igen. Ja, för det var det projektet som var lite på gång nu. Ja, precis. Du skulle få lite andra färginslag i inredningen. Ja, konjaksbrunt. Ja. Det är också BMW original. Ja. Såklart. Det är viktigt. Ja. Ja, men då har du liksom haft det som tanke i bygget att det ska vara ändå BMW original fast det behöver inte vara just E28. Ja, helst. Ja. Jag hade ju helst velat ha E28 sportstolar. Ja. Men det är ju typ 15 000 för stolarna bara. Ja, för de satt ju inte i alla E28 då kan jag tänka. Nej. Tyvärr inte. Ja, vad har du gjort några avsteg från det här BMW så du har varit tvungen att ta något annat som du egentligen inte ville då? Nej. Nej. Jag tror inte det faktiskt. Ja. Men då är den, när inredningen är färdigt så är du egentligen färdig för säsongen och börja åka på utställningar och sånt här. Mm. Mm. Vad är planerna för året då? Jag ska ju stå på rally kickoffen nu nästa helg. Ja, just det. Och sen blir det väl eventuellt Elmia. Mm. Och så Bimmers och gatubil. Mm. Och så blir det Skandifoss här uppe. Ja, för det är väl ert gatubil? Ja, det var riktigt kul i fjol. Ja, för det var första gången förra året då. Mm. Ja, det var typ det roligaste jag har gjort. Ja, men det är väl egentligen som ett gatubil fast här uppe? Ja. Ja. Men det är norska arrangörer? Ja. Ja, de är ashärliga alltså. Ja, men det är, för det är också ett sånt lite mindre gäng har jag förstått det som liksom hela den. Mm. Och då är det... Ja, men är det någon körning eller är det bara utställningar? Och... Det är ju både utställning och så är det drifting och barnkörning. Mm. Och så kör de något som heter Brejsladden. Ja. Då kör de tandem drifting typ. Ja. Och där, om vi ser på hyllan så har du något, lite priser därifrån. Ja, det där rosa fina. Ja. Och sen även en stor buckla från Bimmers. Ja, det var första gången jag var med det på Mantorp överlag. Ja. Så då tog jag hem ett pris. Vad var det för klass du vann? Lack. Ja. Men det är ju ett kvitto då att, det är att du bytte till en färg som är BMW. Men att du tar ett pris för lackeringen liksom. Mm. Men hur mycket har du gjort själv? Allt utom lacken. Ja. Har jag gjort. Vi ser ju på din lilla poleringshylla där att det är just det här med att polera. Det ligger varmt om hjärtat. Ja, det är roligt. Men det är inte bara den här som poleras, du polerar lite andra. Ja, ja, kompisars bilar och lite allt möjligt. Ja, det som behöver blänka. Precis, jag har varit med polaren på någon lastbilsutställningar. Och där är det lite större yta att polera. Ja, men vi fick en av hans bilar jättefina. Så då tog han också hem ett pris där för lack. Så. Ja, så då är det ju rallyt nästa helg. Nu ska du, den ska väl liksom stå då inne i Umeå. Mm. Mm. Och sen, med Elmia var inte färdigt. Har du ansökt om plats? Eller? Ja, jag såg som reserv, som vi ser väl. Och har du stått med den på Elmia innan? Eller? Ja, i fjol stod jag där med Trivality. Ja, just det. Mm. Men hur många är ni i det gänget? Oj, vad är vi? Kanske 20. Ja, men är det alla här uppe från norra Sverige? Nej, gud nej. Nej. Det är typ jag och en kille som heter Axel. Ah, okay. Och så är vi typ de flesta i typ Skåne eller Linköping. Mm. Sen har vi en tjej från Norge också. Okej. Okay. Mm. Hur hamnar du med i det? Ja, men det är communityt liksom. Ja, jag lärde känna Pontus Palmer när jag var nere på Mantorp första gången. Ja, ah, okej. Okay. Och efter det var man som fastklistrad vid han så... Och då hade ju de Suicide Statics först. Mm, just det. Sen lade de ner och då startade vi det här. Mm.
Men är alla bilar välkomna eller är det någon speciell inriktning? Nej, alltså så länge man är trevlig och har en fin bil så är vi inte så noga. Ja, och det är inte bara BMW utan det kan vara vad som. Ja. Mm. Men då är det de som, har ni liksom några träffar planerat med crewet under året eller är det hur? Ni har inte arrangerat något eget eller brukar ni åka hela gänget? Vi hade ju ett eget på Mantorp när det var SM i drifting där. Ja, just det. För 2 år sedan tror jag. Mm. Så tanken är väl att göra något liknande i år. Mm. Och nu går ju driftingtävlingarna på SM-serien, de går ju, ja men inte hela vägen hit upp, men de går ju fortfarande mer norrut än vad det har varit innan. Ja, det är roligt. Så, det kan ju underlätta lite, jag vet inte alls vad deras tankar är, men jag menar, där är ju en möjlighet att kunna åka och ställa ut och lite sånt här då. Min önskan är väl att man hade kunnat göra någonting här uppe. Ja. För det finns ju mycket potential. Men har ni, för visst har ni haft någon sån gatbils, alltså utställning? Ja, men mer sådär lite grann. Ja. Men det är ju mer så spontan träffar typ. Ja. Men det hade varit kul att göra något med typ med Guayers och något seriöst. Ja, men för det är ju det. Bilkulturen här uppe, den är stor. Mm. Det är ju liksom, alltså... Ja, för alla så Sverige fortsätter ju en bra bit över Sundsvall. Så att det är ju många som bor där uppe även om det inte ser ut så. Ja. Nej, men det finns ju jättemycket bilintresse. Mm. Det tycker jag definitivt. Jag menar, det känns ju som, tittar man på väggarna här så du är ju företagsam liksom. Det finns rätt mycket både reportage och grejer som du har tagit dig för. Så det känns ju som att det där skulle kunna vara någonting som hade funkat. Mm. Så. Men tillbaka till bilen lite grann. Vad är du mest nöjd med och vad skulle du vilja ändra? Jag är nog mest nöjd över färgvalet. Mm. Jag hade aldrig sett bil, alltså den färgen, IRL tidigare. Hade du bara, var det bilder liksom som bara, den där ska jag ha? Ja, eftersom att det är shadowline på den här då, med svarta lister då, så tycker jag det passar bra till blått. Mm. Annars var jag inne på kalypsoröd också, om det var kromlister. Ja. Men nu när det är svarta lister och allt svart så passar det ju riktigt som du säger. Det gifter ju sig jättebra. Mm. Ja, du har ju lite krom då typ i grillen. Sen är det inte... Ja. Är det krom någon merstans sen? Nej, ingenting. Och sen någonting som du skulle vilja ändra då? Det är ju typ fälgarna. Ja. Vad hade du velat ha då? TRX Split heter de. Ja. Det är en BMW originalfälg fast i split. Och så den kan jag tänka mig inte är jättelätt att få tag på då. Nej, alltså själva fälgen har jag ju, så jag tänkte prata med en kille som heter Wheel Doctor uppe. Så han är ju duktig. Alltså du har fälgarna redan? Ja. Mm. Men de behöver göras i ordning då? Mm. Ja, men sen vill jag inte sälja de här heller. Nej. Men ja, vi ser väl vad det blir. Ja. Och sen ditt lilla kryp in här då. Det här, som man ser så är det ju du som har det ensam liksom. Men det här har du gjort i ordning själv, om man säger så. Ja, fick ju tillgång till det i april när jag kom hem från Elmia. Ja. Och då var det helt tomt, så vi började med att bygga loftet här. Mm. Får på Biltema, köpte en grå färg och den passar ju perfekt. Ja, det var ju, man kan nästan tro att du hade varit tagit med en plåtbit och visat. Liksom. Ja, nej, det var bara perfekt. Ja. Och så lite soffa när motivationen sviker. Ja. Men ingen tv ändå. Nej, det går inte. Nej, för kommer den upp så blir det inte något skruvat. Ja, jag funderar på att ta hit datorn, men... Ja. Det får räcka med musik. Ja, exakt. Och sen ser jag att det hänger ett litet fäste här. Ja. Det finns någon historia bakom dem. Ja, i maj då skulle jag bara upp och hämta såna här beachflaggor. Ja. För jag skulle stå med mekonomen. Ja. Men då följde jag ner och bröt armen. Ja, för då fanns inte de fästena. Nej. Nej. Så då gled stegen bara... bakåt och jag baklänges ner i golvet. Oh. Och vad blev resultatet? Resultatet blev en krossad armbåge, bröt underarmen på 3 ställen som... slog hål i skinnet. Så jag har ju metall härifrån till dit typ. Ja. Och det är det, ska det tas ut eller ska du alltid förhoppningsvis ha det? Förhoppningsvis. Men märker du av det nu liksom? Jag kan inte riktigt sträcka ut armen. Nej, just det. Det är väl typ det. Och sen tog jag bort en annan skruv i somras för jag kunde inte göra det här för skruven tog i det andra benet. Aha. Så det tog som stopp. Så nu är det ganska bra. Ja. Okej. Okay. Ja. Så då kom det fäste till? Ja. Mm. Och pappa satt upp det dagen efter jag föll. Var det planerat att sättas upp eller var det bara att... Ja, det var vi väl pratade om det, men det blev som ingenting. Nej, så du bara skiter då och klättrar över upp då? Ja, tänkte vad fan. Jag har ju aldrig tyckt om stegar, men... Nej, ja. Nu gör du definitivt inte. Nej, verkligen inte. Så nu ska det verkligen till något om du ska upp och hämta någonting där. Ja, det är väldigt viktigt. Mm. Ja, så
för övrigt, är det liksom, det är det här ditt första egna garage eller hur har du haft innan? Nej, det är mitt första egna. Mm. Tidigare så ockuperade pappas garage på gården. Ja, okej. Så vi fixade dit lite hexagonljus och sånt där. Sen fick jag det här så då fick det sitta kvar hos pappa. Ja. Men då har du, om man tänker, för man vet ju, när du håller på med bygget, det blir alltid massa grejer över och delar och allt sånt här. Men det har du inte liggande här då? Utan det har nej, du det är på pappas vind. Det är på pappa. Det är på pappa. Jo, jag tror jag rensade 3 28 till det här bygget. Så. Ja, okej. Okay. Grejer finns om någon vill köpa. Men det, har det varit svårt att få tag på någonting till det? Som varit liksom, det här tog tid att få tag på? Ja, det är väl typ alltså listerna mitt på dörrarna. Mm. Vissa går att köpa ny på BMW. Vissa finns inte längre. Okej. Okay. Men annars finns ganska mycket där. Ja. Och det som inte finns, det får man renovera upp. Ja. Och då har det hjälpt att plocka ner 3 stycken i delar? Ja. Jag hämtade ju en bil i Sörfors. Ja. Det är typ utanför Vännäs här. Ja. Den hade stått där i 7 år i snön. Okay. Och där satt det ju glastaklucka. Och det är typ jätteovanligt på E28. Ja, ja, ja. Och så forskade jag lite i det där frågan och gubbar som är nördiga. och så kom det fram att det var den enda 518 i hela Europa som tillverkades med glastaklucka. Okej, okay, så då var ju den faktiskt lite... Ja, lite historia. Ja. Så ni sitter den i en annan 518. Men... Ja. Men, och luckan sitter här nu då istället? Ja. Ja, men det blir ju sån här, för att som sagt, som du säger då, glas var inte så vanligt. Men är det så vanligt att det är taklucka på dem överhuvudtaget? Jo, det är ganska vanligt ändå. Men just glas, alltså, vill jag sälja luckan kan jag säkert sälja den för 15 000. Åh, helvete. Ja, det är stört. Men de som du köpte den av, visste de ens liksom vad det var de hade? Nej, alltså jag köpte den inte ens, jag hämtade den. Okay. Jag skottade fram den, det var ju typ så här mycket snö på bilen. Ja. Och luckan hade ju kärvat fast. Ja. Jag satte mig i bilen så jag bara, det här är glastaklucka. Och så letade jag för ditt BMW-märke om det är original. Så var det ju det. Så jag bara, den här är vi försiktiga med. Ja, men vi fick inte lösa luckan så vi kapade upp hela taket. Så, löste. Så då var det klart. Ja, sen blev det metallskrot av bilen. Ja. Så gick det med den. Ja. Men motor och sånt, är det något gjort med den? Nej. Nej. Men är det i ordning gjort eller är den alltid stängd? Den är alltid stängd. Den är alltid stängd. Ja, när jag köpte den då var ju toppaktien hade farit. Ja. Så toppen var sprucken på avgassidan. Genom hela toppen. Så den är bytt och lite annat. Ja. Men motorhuven, den stannar stängd? Ja, är det samma färg då? Den är faktiskt mattsvart. Okej. Okay. Ja. Och skitig. Då öppnar vi inte den. Nej, så här lyfter man på en kabel. Ja. Då är det inte målat där. Okej. Okay. Det är inte jag som har gjort det heller. Nej, du tar avstånd ifrån den. Ja. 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 Vad är du liksom då allra mest nöjd med? I helheten sådär liksom? Det är väl mest att jag behåller det här originalstuket. Mm. Fast lite lägre och snygga fälgar. Mm. Men är det många jag tänker så här, för det här är en, vad var det för modell? 88, ja. Sista. Är det många som liksom, av den äldre generationen som ändå känner igen att det är en relativt ovanlig bil liksom? Eller drar den blickar till sig när du är ute? Det gör den absolut. Ja. Den drar ju som blickar både från ungdomar, barn till äldre. Kommer du fram några gubbar och berättar lite minnen? Ja, det gör det. Jag stod på avionparkeringen en helg. Så kom en gubbe med så här skinnväst. Jag tänkte att han kommer slå ihjäl mig. Typ. Han var i din bil. Så jag var jo, för han hade haft en M5. När okay. Han var mindre. Ja. Som han hade sålt och gett bort. Typ. Så. Så, ja, men då blir det så här. Det väcker lite minnen. Ja, ja, absolut det gör det. Ja, nej men då. Är det något mer du vill tillägga? Har du några sponsorer och sånt där som har hjälpt till med det? Ja, jag har ju McGuire's. Ja. Som har hjälpt till jättemycket. Mm. Det är väl typ det. Ja, så sen är det byggt och bekostat själv liksom. Mm. Blod, svett och tårar. Mycket. Ja, jag vill inte ens veta hur många timmar man lagt ner. Nej. Vad tror du att du har lagt ner i tid på den? Nej, jag vet fan inte. Nej. Alltså efter lagt, det tog ju 2 veckor fram att få ihop den. Men då var jag där hela tiden. Men har det egentligen varit konstant byggande under de här 4 åren? Eller var det som mest intensivt precis när du köpte den? Jag köpte den, då körde jag den i 2 år som den var, fast med fälgar och fjädring och så. Ja, just det. Ja. Och sen blev den omlackad och då bytte jag inredning och så. Mm.
Så typ 2 år i taget. Ja. Ja. Men är det några ljudbygge och sådana här saker? Nej, jag kör... Det är motorljud? Ja, med dubbla åter och högtalare typ bara för komforten. Så att det är någonting? Ja. Ja, just komforten, hur det är, för jag kan tänka mig, som vi pratade om, du bor rätt högt upp i landet och träffarna är ju ofta långt ner. Mm. Hur är det att åka långt med den? Jag åker inte långt i den. Nej, du gör inte det. Nej, jag trailar den typ överallt. Det går ju typ inte att köra så långt. Nej. Både framvagn är ju typ så nära backen och så är den ju typ stum. Ja, för den är ju liksom, den är helt static, alldeles för låg. Ja, ja. Typ. Men vad är det för hjul, alltså vad är det för coilovers och sånt på den? Base Racing med drop lows, för original Base Racing blir inte så låg på insatserna. Så då är det kortare fjäderben. Ja, just det. Men inte så kul att åka i då. Nej, och så är det hårdare fjädrar också. Så full hårdhet på dämparna. Så det är, du åker och studsar som en gammal A-traktor. Ja, typ. Ja. Nej, men det var jättekul att höra lite. Förutom bilen liksom. Vad gör du annars? Alltså, när du inte är här. Eller jag ser det står en skoter där också. Ja. Det kan tänka mig, det är ett stort intresse. Ja, men det är ganska skönt att ha förut och köra ibland. Ja. Det är bara en gammal IQ, men den duger. Den duger till att... Ja. Dra runt med? Ja. Mm. Sen kör jag lite folkrace också på sommaren. Okej. Okay. Alltså, ja, men du tävlar? Ja. Ja. Vad är det? Då är det inte den här typen av kaross du kör med då? Nej, då kör jag en Mazda 323. Okay. Ja. 16-milare. Och den har du fått behålla? Ja, vi har byggt en ny typ när jag började köra. Ja. Och den fick vi behålla kanske ett år. Ja, okay. Sen gick det väldigt bra en tävling, så då blev jag av med den. Ja. Och de som köpte den, de... Alltså det går inte att köpa bilar av dem. De får allt. Okej. Okay. Så man blir ganska sur. Aha. Men den andra massan har vi faktiskt haft kvar ganska länge. Men är det någon serie som går upp, eller är det bara lite enstaka tävlingar och sånt du åker på då? Det är lite både. Och ibland där finns det serier och sånt. Mm. Men annars är det mest strötävlingar. Ja. Men sen ett mål är att få köra typ Motala eller... Ja, det är väl de stora. Vad är det? NGK Masters och sen de riktigt stora... Men är det som det du kör då? Är det någon speciell klass, eller är det bara liksom... Nej, man kör ju bara damer, herrar. Ja, okej. Okay. Det är uppdelat så. Ja. Mm. Sen får damerna köra med herrarna. Mm. Så det är kul. Vad, det brukar det uppskattas när du är snabbare än killarna? Nej. De blir ganska sur. Det är så, va? Ja. Ja, men det är helt rätt. De ska, du får sätta dem på plats liksom. Ja. Mm. Ja, men då är det lite folkrace när snön försvinner, och när snön ligger så är det lite skoter. Mm. Ja. Och så är det inte uppe på loftet. Nej. Utan bara i soffan. Ja. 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 Men vad jättekul. Vi tackar jättemycket för att vi fick komma hit. Mm, och du har ju varit en ambassadör för oss. Jag tror det här blir tredje året nu. Ja. Ja. Och det har varit jättetacksamt. Så Sanna har ju en rabattkod. Den kan ni ju säkert fråga henne om. Så blir det lite billigare att köpa kläder. Mm. Ja. Ja, men tack så mycket. Ha det bra. Hej då.